هنا 150. اوكي. خلص طبق قرن. Sì, io mi confondo, non mi sta più. Si fa fiera, devo passare prima. Mette un rumore. Man får tågkänsla över det hela. Tågkänsla? Ja, jag får det. Lite vinglig expert. Järnvägen är ju numera lite vinglig, eller hur? Ja. Om man blundar så kan det kännas som att man åker ett gammalt växt.
Det får turista på. En härländsk luft med grov te. Oj, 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 vad vi lutar. Och vi är inte fulla. Man kan fundera på att vi är fokus. Får det tyst? Nej, alltså fokus. Jag ser det här planen redan, men han lär väl knappast veta att det är vårat. Är det ett finskt bolag eller vad är det? Det där var det. Du har inte ljuden nu tror jag. Sa du? Ja. Det måste ju vara den som klonkade. Men det var ju den som klonkade när vi lyfte av. Våran vinge pekar rakt upp hela tiden. Vänta, pekar ner. Snöet på sina. Ja, oh, men inte mycket snö. Du måste upp och göra. Kanske inte lite kvar förresten. Kör alltså. Kanske tänker, oh yeah, flygplan. Nu var det tyst. Det är tyst. Sluta.